Elias ska vara här. Det här är första gången, va? Hoppar du med flit? Ja, för att alltså, det är ju så jävla... Stanna nu då. Alltså Pontus, jag fattar inte hur han klarar men det är ju så jävla... Det är typ bara tills någon av oss är ute i båten av. Kostym?